Här ska jag nu montera ett skorstensbeslag. Det kommer bli en stor skillnad med ett beslag här än utan beslag. Man kan se här att i natt har det regnat. Så putsen blir blöt ner ungefär i nivå här. Skulle det här nu bli minus följande natt och det här inte hinner torka upp, då kommer putsen att frostsprängas. Och då måste jag göra om den här slamningen. Så då monterar man ett beslag här. Och då har jag valt ett öppet beslag. För har man en med en huv över, så sägs att det blir sämre drag. Så i och med att du har ett öppet beslag så kan ju vinden komma från vilket håll den vill. Så det är alltid ett bra sug. Jag har faktiskt en väldigt bra plåtslagare till mitt Swedish Mansion-projekt. Jag brukar komma med en idé, ett förslag. Och han säger, jag ska försöka, säger han snällt. Och han lyckas varje gång. Här har vi ett exempel. Passformen är extremt bra. Man skulle inte ens behöva lim eller plugg. Men föreskrifterna säger ju att man ska plugga fast beslagen. Så då gör jag så. Så det är bara att sätta igång. Och sen utmässigt seende så kommer det ju inte att skämma alls. Det blir otroligt i ögonfallande. Så här ska det utföras. Det ska vara beslag i botten. Man kan välja att inte slamma skorsten. Då håller den kanske lite längre. Men kosmetiskt så blir det här trevligare intryck.